Jaha. Här kommer den utlovade videon på nya traktorn. Ingenting i drift idag. Så jag ska köra med den alltså. Vet ni, det är bara en liten rundtur. Frontlyft med PTO. Som ni ser. Den är 60-80. Runt 160-170 hästar där. Med Range Command-lådan. Så vi ska ta oss en titt på om ett tag. Fyra dubbelverkande uttag. Här är något extra. Och lite, jag tror den har gått i snöröjningen här någon gång. Det här skyddet är beställt. Kommer. Och den har ju som ni ser här Isobus. Att jag kan använda datorn in i traktorn till alla maskiner ifall man har Isobus. Vilket vi inte har på någon maskin. 650 däck. Ledbelysning där uppe sitter det på den här. Jag hade ju valt en snyggare variant personligen, men... Och invändigt. Det ser ut ungefär som en MXU. Inte riktigt, men ungefär. Det är ju lite kaxiga lysen egentligen det här. Vi ligger toppstången till frontlyften. Taklucka precis som MXU. Det här känns lite lyxigare, det här materialet här. Radio det här precis som MXU. Här sitter ju huvudsombultare och jag vet inte om man kan stänga av ifall man vill använda frontlyften eller inte. Här sitter ju till bak i kraftuttag och främre. Och här väljer du hastigheten både bak. Och här har de satt någon specialuttag för ägarna. Det där uttaget har jag på massa maskiner. Jag skulle egentligen vilja ha fler sådana. Och sen har vi New Holland. Det är ju det sämsta med dem enligt mig. Det är att de har valt att sätta alla de här knapparna här nere. På MXU sitter det här. Det känns lite udda att ha dem långt här nere, men man kanske vänjer sig med att bli tiden. Annars instrumentpanelen ser ut som en MXU ungefär, förutom att alla knappar sitter uppanför. Och här har vi joysticken till frontlyften. Handgasen. Och det här är range command-lådan då. Där har du upp och där har du ner. Väntningsautomatik och upp och ner med hydraularmar. Och sen är det ju elektriska hydrauluttag som ni ser här. Det blir den här videon, jag tycker det är dålig upplösning, vad man nu säger, han hinner inte redigt med känns det så. Det får ju ni avgöra när ni tittar på. Ja, så det ser ut som en MXU ungefär. Invändigt då. Lite lyxigare då kanske, enligt mig. Passagersätet då. Ja, och sen har vi ju då datorn. IntelliVive 2. Som är New Hollands första dator, så jag har förstått det. Vilket jag tycker är konstigt, för man brukar ju börja mätta. Så här kan jag ju då se datum, tid, motortimmar, batterispänning, motorantal, kylarvätsketemperatur och motorbelastning och frontlyftsposition och grejer. Skärm 2. Lite sånt här. Trean med alla hydrauluttagen. Det här kan man ju ändra själv, alla skärmar, till sina önskemål. Det här är ju förra ägars önskemål. Jag får se för att man blir av med massa. Sexan är helt ren. Så den antar jag är för när man vill koppla in en Isobus-maskin och grejer. Och sen är det ju
Han är ju förberedd så du bara koppla in en GPS ifall man vill. Här. Så att ligger väl här, GPS i monterar. Och det finns ett uttag på baksidan av displayen här. Där man kan koppla in den. Men det har vi ju inte monterat så att det... Och sen stänger jag av det. Piper lite för... Så. GPS är absolut en sån där sak man skulle kunna tänka sig att... att sätta på honom, liksom. Det hade jag kunnat tänka mig. Egentligen är ju den där datorn lite gammal. Han är inte kompatibel med nya maskiner, så jag förstått det. De vill ha IntelliVue 3 eller 4. 3 är ju ersättaren till den jag har här och 4 är ersättaren till 2 plus. 2 plus var ju en med touchskärm. Mycket större modell än den där. Och 3 är en liten modell, precis som den här, fast med touchskärm. Och 4 är en stor modell som ersatte 2 plus. Men jag vet inte hur lätt det är att byta ut datorn nu då. Men det är ju kosta. Den här fungerar ju så att än så länge har jag ju inga Isobus-maskiner. Men vi får se ifall det blir något sånt i framtiden. Jo, men det här var väl bara lite, jag ville bara visa lite hur han såg ut, traktorn. Han kan nog bli ett bra tillskott här på gården. Den här har ju inte den här lådan här som på MXU, men det är bara bra tycker jag, för man får ju den här knoppen. Den har vi på MXU också på andra dörren. Det gör att du kan stänga dörren mycket, mycket lättare. Du får mer kraft och dra igen dörren. Så att det är ju... Och den här slår och blinkar sig själv, det gör inte MXU. Men den här är ju ett par år nyare, så de har väl kommit underfund med att man kanske vill göra det. Ja, men då har jag visat er den här traktorn. Lite grann i alla fall. Så ska jag se till att göra någonting med han i drift, så ni får höra han och se hur han fungerar då. Så... Men det får bli då som sagt, så syns vi då. Hej boy!